Hej och välkomna, vi är i Strasbourg den här veckan, jag och Cecilia Wikström. Och vi ska prata om Erasmus som fyller 30 år i år. Och svenska studenter är rätt dåliga på att åka utomlands, Cecilia Wikström. Det är så tråkigt tycker jag, för att för det första kostar det ingenting. Så ingen kan skylla på att man inte har ekonomi till det. Utan man får det betalt, det ingår liksom i studierna i Sverige. Jag har precis tagit emot hem igen en son som har varit borta 2 terminer i Frankrike och lämnat Linköping ett år, och det tycker jag är ganska fint att man kan göra så. Man förlorar ingen tid, men man får däremot ett helt nytt kontaktnät. Man får en kulturell kompetens som är ny, man förbättrar sina språkkunskaper och man får en känsla av att arbetsmarknaden är så mycket större än vad Sverige är. Man kan etablera kontakter för framtiden så man kan komma tillbaka också och få kompisar över hela världen, och det är väldigt viktigt. Men bara 14% av svenska studenter åker medan 40% av danskarna åker. Varför tror du det är så? Ja, jag kan inte fatta det, för Sverige och Danmark är ju rätt lika egentligen. Men Danmark har fattat vitsen med det här. Men det kanske är en snöboll som har kommit i rullning, och det kanske är så att universiteten i Danmark också har sagt att ja, nästan att man måste betrakta det som ett obligatorium att man ska göra en termin eller ett år i ett annat EU-land. Jag hoppas att det är så. Där tror jag att svenska universitet skulle kunna göra mycket, mycket mer. Jag har ju suttit i styrelsen för Uppsala universitet under många år och försökt att verka för det här. Och nu är jag precis nyvald till Örebro universitets styrelse. Så när jag väl kommer dit, då ska jag försöka prata om det här och hur viktigt det är med Erasmus. Erasmus är ju, tycker jag, kanske den finaste symbolen för europeiskt samarbete, och det räcks just till ungdomar. Och det här året fyller Erasmus 30 år och vi har firat det här i plenum nu, och det känns som att det är verkligen någonting man ska fira. Och vet du, Linda, det är faktiskt så här att det har fötts över 1 miljon Erasmus-bebisar som ett resultat av just det här utbytet. En svensk tjej eller kille har åkt till ett annat land och träffat någon där, och så har de blivit ett par och fått Erasmus-bebisar. Mm. Det tycker jag är något fint. Det är fint. Mm. De som åker är oftast de som läser statsvetenskap eller journalistik eller andra grejer. Det är inte så många ingenjörer. Utbytet mellan ingenjörsprogrammen är inte så stort. Mm. Och det vet jag att du vill komma till rätta med. Jag tycker att det är rimligt att man har det här utbytet inom alla vetenskapsområden. Och kanske är det så att de som är humanister har bättre känsla för språk och kultur, och att det är lättare för dem. Men då måste man hjälpa dem som är inom andra vetenskapsområden att få bättre självförtroende och också höja sina egna kunskaper. Mm. Så att jag tror att universiteten måste göra rätt mycket. Och sen är det också de goda exemplen. Har man kompisar som har åkt, ja, då är det lätt att man upprepar det mönstret. Har man ett syskon som har åkt, ja, då följer man också efter. Men någon måste bryta mark, och det hoppas jag att en ny generation svenskar ska börja göra nu, för att det är ganska patetiskt att vi ligger nästan sist. Men kanske är det så här att svenska ungdomar tycker att de inte behöver det, för de har rest och luffat runt i hela världen ändå. Men det är skillnad på att snacka engelska när man beställer på en restaurang eller hänger i en bar, och att faktiskt följa undervisning på ett annat språk, engelska eller franska. Det är faktiskt någonting helt annorlunda. Och där tror jag att alla som har varit iväg inser att ens engelska kunskaper kanske inte var så där 100% som man trodde innan man gjorde det. Och också att bo i ett land i en sammanhängande period under flera månader. Precis. Det är skillnaden att vara turist. Det är klart. Erasmus Plus heter det nu för tiden. Mm. Och det innefattar även att man kan göra olika praktiker. Man kan jobba, arbetsutbyten, arbetsplatsutbyten. Och vad är det mer man kan göra? Det är flera grejer. Volontärverksamhet, precis. Så att det finns ju väldigt mycket mer lärarutbyten och annat. Så att det växer. Ja. Och det tror jag är bra. Men kärnan i det här, det är att det ska vara studenter som byter lärosäte. Och sen kan man bygga ut det hur mycket som helst. Men att också lärare byter universitet och så. Men kärnan är att det måste vara riktat och anpassat för unga människor som är mitt inne i sina studier. Och allt det andra är liksom bonus. Men så länge som bara 14% av svenskarna använder det här, så har ju Sverige faktiskt en väldig uppförsbacke att hämta in.
Men kommissionen vill ju att 20% av svenskarna åtminstone ska åka utomlands och studera till 2020. Tror du att det kommer gå? Ja, visst. Det är klart att det går om lärosätena säger att vi förväntar oss att ni gör det här. Och också etablera samarbeten med universitet så att det inte är så svårt, att det inte är en djungel för den enskilda att ta sig fram, utan att varje universitetsprogram har en katalog med tänkbara potentiella universitet för utbytet så att man lättare ska kunna göra det här. Mm. Okej, okay. Tack så mycket. Jag tycker det är kul och jag tycker att vi ska faktiskt tjata om det här tills det blir lite verkstad. Yes, åk ut och studera i andra europeiska länder helt enkelt. Vi ses nästa vecka i Bryssel. Tack så mycket.